Den här videon är i samarbete med Body Shop. Jag kommer visa er hur jag med väldigt vanliga sminkmedel gör den här looken. Du kommer inte behöva så mycket mer än ljus foundation, lite ögonskuggor och schyssta läppstift, eyeliner och lite sånt där jox. Jag hade ingen färdig tanke när jag gjorde den här videon om hur den slutgiltiga looken skulle vara. Så att detta är en extremt opratig video. Och det är för att när jag gör såna här looker så sitter jag sällan och är så pass medvetande, eller vad vi ska säga, att det blir snack. Som sagt, den här videon är i samarbete med The Body Shop, så att alla produkter jag använder kommer vara från The Body Shop. Många av dem tycker jag extremt mycket om. Vi kör igång! Eftersom att jag kommer gå lite ljusare än min egen hudton så kommer jag använda Instablur, och det är egentligen för att blurra ut lite grann. Jag upplever när man kör lite för ljusa foundations att strukturen i huden kommer fram lite mer, så att det ska vi försöka dölja. Nästa steg, det är basen. Jag kommer köra lite ljusare, så jag mixar den ljusaste nyansen i Fresh Nude Foundation, heter den. Yes. Tillsammans med Shade Just In Drops Lightning. Nu när huden är täckt så kommer jag börja skugga fram mitt ansikte, och jag börjar med att använda Shade Adjusting Drops i Darkening. Sjukt bra produkt till sådana här saker, och jag har inte pudrat det här utan det kommer långt senare. Det jag gjort hittills, det är att jag har contourat nyllet, som ni ser. Kisslat fram lite kindben. Lite fluffig hals. Lite bredare nos, vilket är ett helvete att göra på min näsa eftersom den är crooked, som ett S typ. Jag fortsätter och jag kommer börja med ögonen, och min tanke är att jag ska göra stora hjortliknande ögon. Simple as that. Så nu när ögonbrynen är på plats och näsan har blivit ännu lite smalare, det känns som det här kommer kunna hända ett par gånger till.
sätter jag igång med ögonen. Jag kommer utgå ifrån någon slags lite 60-talsform på ögonen tror jag. Med en eyeliner som pekar lite neråt. Då kommer jag i huvudsak att använda Down to Earth palett som jag visat ett par gånger. Och jag kommer även att gräva i den här. Och den här paletten har jag satt ihop själv. Det här systemet är för övrigt asasmart. Att man köper en och en. Sen kan man poppa ut dem där när de tar slut. Nu är grundformen, kan man väl säga, på båda ögonen på. Och det blev väl lite annorlunda än vad jag tänkte, men det är väl lite så den här videon verkar gå. Det jag har använt mestadels nu, det är den här paletten, Down to Earth palett. Och sedan har jag varit på och tallat i den här orangea skuggan som också är superfin. För egentligen bara värma upp det, för den bruna jag använder är ganska kall. Tanken är nu att jag ska fortsätta kissla ut ögonen och jag undrar om inte jag ska vara lite puckad och gå på en knasig färg på locken. Vi kör grönt! Nu när jag har någon form av grönt kattöga, inte alls 60-tal, så kommer jag gå på med en av julnyheterna och det är Metal Eye Liquid heter de, som jag tror kommer i tre färger. Jag tänkte använda den som är i en slags grön guld som är riktigt nice och den applicerar jag över halva locket ungefär. Typ på mitten. Nästa steg under ögat. Jag är inte helt hundra på vilken färg jag kommer köra, men jag börjar med att skugga ett lite större öga i tanken. Och jag fortsätter, surprise surprise, med samma bruna nyans som jag varit inne i en del. Och nu är det dags för eyeliner och jag använder Star Stamp eyeliner som jag tror den lanserades förra julen, men nu är den tillbaka. Och jag kommer använda eyeliner-sidan och inte stamp-sidan för att helt enkelt måla lite vanlig, hederlig eyeliner, tror jag. För att få till min gulliga lilla hjortnäsa så kommer jag använda den här härliga eyelinern igen.
Nu glömde jag säga det, men jag håller på och giggar med de nya Color Crush läppstiften som är asanice. Jag har varit på den svarta och sen en som heter Tahiti Hibiscus och mixat ihop dem för att få till en svart-röd färg. Och jag kommer att gå på med den här som heter Japanese Blossom, tror jag. Och fylla i underläppen. Så, nu är det lite fransar på. Dags för mascara. Använder Lash Hero, den svarta. Den färdiga looken. Som sagt så hade jag inte så mycket idéer om det slutgiltiga. Jag ville vara lite läskigare, det blev lite gulligare. Hoppas att ni gillar ändå. Gilla, kommentera och så vidare. Och är det någonting du undrar eller någonting du vill jag ska förtydliga så gör jag jättegärna det. Det kommer bli lite mer pratiga videor där jag förklarar lite mer in depth i framtiden. Men just nu så får ni nöja er med detta.